Vi har någonting som kallas för kovalent bindning. Det har tagit upp tidigare. Men kovalent bindning betyder ju att det är elektronparbindning. En eller flera. Och då skiljer man mellan rent kovalent. Och då pratar vi om alltså ämnen som har samma elektronegativitet som till exempel fluor. Och då kan vi skriva det med formeln F2. Och då delar den på ett elektronpar på det här sättet. Där den har 7 stycken valenselektroner vardera. På det här sättet. Och genom att dela på ett elektronpar så uppnår de ädelgasstruktur. Det vill säga oktettregeln är uppfylld. Får 8 respektive 8 elektroner genom att dela på det elektronparet. Det är ingen av de här fluoratomerna som drar elektronerna mer. Så därför så blir den här bindningen rent kovalent. Så om vi betraktar det precis som att vi har 2 stycken likadana atomer på det här sättet som sitter ihop. Delar på ett elektronpar så kommer de här elektronerna att cirkulera runt omkring. Och vi får helt enkelt ingen polarisering av den här molekylen. Den är helt, hur vi än betraktar den här så kommer den alltså att vara elektroner. Kommer vi sannolikt att hitta lika mycket hos den atomen som vi hittar hos den atomen. Men om vi har ett ämne. Det här gäller ju då som sagt var för andra gaser då, så fall som till exempel kvävgas, syrgas, vätgas och alla halogengaserna då. Så får vi den här parvisa bindningen med rent kovalenta bindningar där det inte får någon polarisering av molekylen. Men om vi har polär kovalent, kovalent bindning. Då har vi en polarisering där den ena atomen kommer att dra elektronerna mer än den andra elektronen. Vilket betyder att om vi då har 2 stycken atomslag. Vi har en kloratom och vi har en syratom som binder ihop via en polärkovalent bindning, det vill säga en elektronparbindning där det mest elektronegativa atomen kommer att dra elektronerna mer än det mindre elektronegativa ämnet. Så att om vi ritar upp då, dels har vi klor som har 7 stycken valenselektroner på det här sättet. Och sen så ritar vi väte som har 1 valenselektron, så uppnår de den här ädelgasstrukturen genom att dela på det där elektronparet. Men det kommer bli så att eftersom klor vill ha elektronen mera än vad vätet vill ha, eftersom det är ett mer elektronegativt ämne, så kommer vi få en förskjutning av elektronerna mot kloret. Vilket gör att vi kommer få en sida som är partiellt negativ. Okej? Okay? Och det här får inte blandas ihop med jonföreningar, utan där så tar ett ämne eller en atom eller ett ämne elektronen fullständigt. Alltså den blir laddad och behöver inte ha den andra annat än att den måste vara i närheten. Så att i det här fallet så skriver vi ut de här laddningarna som partiella, därför att vi vet inte storleken på laddningen förrän vi kan säga att det är en viss skillnad i elektronegativitet här. Till skillnad mot en jon där den negativa laddningen alltid är lika stor oavsett vilken en minusladdad jon vi har respektive en plusladdad jon vi har. Och samma sak med 2 plus betyder alltså den dubbla laddningen av motsvarande 1 plus. Så att i det här fallet så får vi en viss skillnad i på
polaritet eftersom vi har två olika elektronegativiteter hos de här atomerna. Och namnet på den här molekylen är då väteklorid, det vill säga HCl. Okay? Och väteklorid är en gas som löser sig i vatten genom att reagera med vatten och vi får en syra helt enkelt som är saltsyra. Men det här gäller då för alla bindningar där vi har skillnad i elektronegativitet och då får vi en bindning som är polär kovalent. Okej? Okay? Men vi har alltså en egenskap som en molekyl får, det är att den blir då en dipol. Okej? Okay? En dipol kan vi rent generellt sett skriva som en ring så här. Om hela molekylen motsvarar den ringen så kan vi säga att den ena sidan blir negativ och den andra sidan blir positiv. Nu finns det ju mer komplicerade molekyler som får flera delar som har den här uppdelningen. Att en del som är positiv och en del som är negativ. Som är bipolära helt enkelt. Men vi har alltså en dipol. Så rent enkelt så kan vi alltså säga då att en sida blir positiv och en sida blir negativ. Och den sidan som blir negativ innehåller alltså atomer, en atom eller flera atomer som har hög elektronegativitet relativt de andra atomerna i molekylen. Och exempel på sånt är ju då till exempel väteklorid, att vi har helt enkelt kloratomen och väteatomen, där kloratomen drar åt sig mer elektroner. Ett annat exempel på det är vattenmolekylen, där vi har syret som är det mest elektronegativa. Vi har polär kovalent bindning mellan vatten och väte, två stycken här. Och i det här fallet så kommer vi få en tydligt negativ del här och vi får positiv delar vid väteatomerna. Och det uppstår på grund av att vattenmolekylen är vinklad. Till skillnad mot om vi betraktar en sån här molekyl som är metan, så har vi polär kovalent bindning mellan väte och kol. Och kol är det mer elektronegativa. Så att där får vi ha alltså en förskjutning av elektronerna mot kolet. Men eftersom vi får det symmetriskt i hela molekylen så kommer hela molekylen inte bli en dipol. För vi har inte en positiv och negativ sida. Så därför så kommer den bli opolär, den här molekylen. Så att alla dipoler, de är polära på det här sättet. Vi har en positiv och en negativ sida. Men alla opolära molekyler är inte dipoler, därför får inte en positiv och negativ sida. Ett annat exempel på en dipol är då ammoniak, där vi har kvävet i mitten här och sen har vi tre stycken väten bundna till här. Och det beror ju på att vätet har fem stycken valenselektroner och behöver således dela på tre stycken elektroner från väte för att uppnå den här ädelgasstrukturen då. Och vi får, eftersom väten är lokaliserad på ena sidan av kvävet, så får vi en polarisering helt enkelt och det blir en dipol. Och vad då får det för betydelse då om det är en dipol eller inte? Jo, om ett ämne som består av molekyler som är dipoler kan alltså lokalisera sig med elektrostatiska krafter på det här sättet. Och vi får en starkare typ av bindning än om de inte vore dipoler. Och det gör att alla ämnen som är dipoler och så tar vi motsvarande storlek på ämnen som inte är dipoler, så är opolära, så kommer de här ha högre smältpunkter för att de här kommer inte vilja separera sig från varandra lika lätt. Och det är konsekvensen helt enkelt. Och då kan man ju rangordna här då att på något sätt så måste man alltså kunna mäta och se om det här stämmer eller inte. Så vad jag vill som fråga här nu, det är att
lokalisera ett antal dipoler, det vill säga ge exempel. Ja. Exempel, visa hur det blir, eller hur eller varför det blir dipoler. Och då ska ni också på samma sätt då lokalisera ett antal icke-dipoler. Alltså. Ett antal icke-dipoler. Okej? Okay? Lokalisera ett antal icke-dipoler och sen så förklara varför. Okej? Okay? Förklara varför det blir dipoler, alltså icke-dipoler. Vad är det som gör att de är icke-dipoler? Men det som är här då, att det måste finnas polärkovalenta. Bindningar. För att det ska gillas. Annars så kan ni bara ta då halogener som till exempel då fluor då. Och säga att av de här är inte dipoler, och så räknar man upp alla gaser som finns då i, som är grundämnen, och säger då att då har jag lokaliserat ett antal icke-dipoler. Nej, jag vill att ni gör det genom att ni har en polärkovalenta bindningar i molekylen, men molekylen ska inte bli en dipol. Sen ska det rangordnas helt enkelt en kurva så här. Där ni får helt enkelt, där ni rangordnar de här ämnena efter kokpunkt. Okej? Okay. Så att då har ni ett ämne 1 här som har lägst kokpunkt. Ämne 2 som har nästa. Ämne 3 som har nästa. Ämne 4 och ämne 5. Och de plockar ni från den här listan helt enkelt som ni gör. Och sen så kan vi säga att det vill säga ungefär 3 här och 3 här. Det är ett minimum vad ni plockar fram. Och försök använda molekyler som är ungefär lika stora. Och så förklarar ni vad är det som i dipolen här gör att den får större eller högre kokpunkt än andra dipoler. Trots att de har ungefär samma storlek. Det är min fråga helt enkelt.